Ja. Hej. Hej. Nu är vi i Alcoutin. Alcoutin, ja. Ja. En liten statusuppdatering från Portugal. Mm. Mm. Dock så är vi väldigt nära Spanien. Ja, vi är jättenära. Vi är ju faktiskt, jag vet inte riktigt om ni kan se det, men Spanien ligger där. Bakom Gaudinfloden, kanalen. Ja, just det. Ja. Nu står vi här på en ställplats som är helt ny. Elen är framdragen men inte inkopplad. Inget vatten kan man fylla här. Man kan tömma toan, men man kan inte tvätta ur toan för det finns inget vatten. Så det fick jag ta lite från vårat eget vatten, men det gick ju bra det med. Mm. Man vill gärna shakea ur den lite. Ja. Vad jag förstår när jag läst lite på Park for Night och sådär, så har den stått så här ett tag. Mm. Så att jag vet inte riktigt vad det är som har hänt. Men det funkar att stå här i alla fall. Ja, men absolut. Det är jättetrevligt. Det är rakt och fint. Och... Ja. Så vi är i Portugal. Vi släppte precis en YouTube-film där vi var i... Mertola? Nej. Förlåt. Nu är det många ställen. Vi var i Gibraltar. Gibraltar, men det är ju en månad sedan vi var där. Mm. Så att ni vet ju att vi ligger efter den filmen. Det är lite eftersläpning. Men... Kommer det komma en film ganska snart igen där vi åker till Tariffa och sen blir det lite fragment. Ja, sen blir det lite hackat om malet. Vi, det kommer att komma på en YouTube-klipp det också, vad som har hänt. Men alltså, vi var tvungna att åka hem. Var vi tvungna. Mm. Så vi är tillbaka nu såklart och vi har kört ett tag igen. Så att vi är liksom så här. Men vi, det kommer att komma, så håll ut och hej så länge. Ja, hej. Från Pivons äventyr eller från... från Portugal. Alcoutin. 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 Hej då.